Hej och grattis. Tack så mycket. Berätta lite om matchen. Vad är det som gör att ni till slut blir väldigt överlägsna? Nej, men jag och Johanna har spelat många bra dubblar. Så jag tycker vi känner varandra ganska bra. Så det är dubbelmässigt nu. Och vi hade lite tufft i början att komma in i det. Liksom, men jag tyckte att vi lyckades fokusera bra och liksom hålla oss till vårt spel. Mm. Ja, du sa det. Det var lite tufft i början. Är det nerver då att ni går ut? Liksom, ni är lite favoriter, eller ganska mycket favoriter i den här dubbeln? Ja, nej, det är väl lite. Så det är elitseriefinal. Liksom. Det är en stor tävling. Sen så, ja, vi har väl mött Paulina innan, men det blev väl tufft när en annan kom in som man inte riktigt var van vid. Och de bytte upp spelmönstret lite, så det blev lite svårt att anpassa sig i början. Men vi kom in i det ganska snabbt sen. Ja, nej, det var jätteimponerande på slutet. Stort grattis till det. Vad betyder elitserien? Du nämner det, elitseriefinal, det är stort. Men vad betyder elitserien generellt för dig? Ja, men elitserien betyder jättemycket. Liksom. Det är en chans att få representera sin klubb och för att spela för sitt lag. Liksom. Och spendera tid med alltså, alla härliga kompisar. Liksom, och lagkamrater liksom, så det betyder jättemycket att få vara här i Lidingö och representera Fair Play i finalen liksom. Mm. Och hur ser du på resten av den här finalen då? Du ser att ni har med er första set i den här tredje singeln. Ja. Och lite underläge just nu, men hur ser du på den här och sen de två kommande singlarna som väntar? Nej, jag tror på Freddy. Hon har ju vunnit alla sina matcher i ganska tajta matcher allihopa. Många tresetare liksom, och hon har lyckats knyta ihop det varje match liksom, så jag tror att vi har den här matchen tror jag. Och sen så första singel och andra singel kan bli tufft, men jag tror på vårt lag, jag tror att vi kan vinna. Ja, spännande. Lycka till. Ha en fortsatt fin dag. Tack så mycket. Detsamma. Wow, och tillgängliga. Och jag tror att vi får lite tillskott här i studion, så jag byter ut mig själv och intar vi Rebecka Munk Mortensen, en färsk SM-vinnare. Ja, gör det. Hej Rebecka, stort grattis till SM-guld. Tack. Tack, vilken match du gör. Berätta lite. Jag var lite nervös i min kamp, det var mycket på spel, men jag har spelat riktigt gott här den sista veckan, så jag var riktigt klar på att spela och jag har några goda teammates på sidelinjen som heppade på mig. Så. Ja, känner du att du har spelat bättre och bättre, menar du det, under seriens gång? Ja, ja. Alltså, jag spelade en riktigt fin match i onsdags. Så jag hade riktigt frisk med min tennis här, ja. Ja, vad härligt. Och vad betyder ett SM-guld för en danska? Jamen, det betyder riktigt mycket. Jag är riktigt stolt över att kunna vinna med pigerna. Vi har det riktigt gott samman, så jag är glad för att kunna hive sejren hem. Det är min första gång jag spelar svenska holdkampe, så jag syns det har varit riktigt fett. Det har varit en riktigt god uke, så jag är riktigt glad, riktigt stolt. Vad är det, förutom SM-guld och guldhatt och grejer, vad tar du med dig från det här att spela i elitserien för Fair Play? Ja, men, alltså, det har varit en riktigt god upplevelse, som jag har sagt. Det är några riktigt söta piger. Jag har mött några riktigt söta människor och fått en massa god erfaring på några goda matcher. Så, ja. Ja, vad roligt. Stort grattis. Du ska få fira med ditt gäng nu. Tusen tack. Tack. Jag ska utbyta några ord här med någon som revancherade sig rejält från igår. Fred Simonsson, ta över mina lurar här och berätta om den här matchen. Ja, grattis Fred, du får göra precis som Todd sa där. Berätta om den här matchen, jag är jätteimponerad. Alltså, jag vet som att börja, det var matchen idag började nästan redan igår. Igår var kroppen, den satt åt, det var väldigt nervigt och det var svårt att hantera den inre pressen som att spela på hemmaplan inför hela laget och alla fans och barn. Liksom. Man vill ju leverera. Liksom. Så det låser lite och sen så i natt var jag väl bara så här, pratade med farsan och alla blidningar. Vi måste bara lugna ner oss. Det här kan vara liksom, att de här matcherna är ju någonting som man vill spela. Ta det för givet. Liksom. Det kan vara så det var. En chans i livet liksom. Det är ju fantastiskt att gå på Lidingö och allting, så man måste verkligen ta vara på den här chansen och idag gjorde jag det. Spelare lyckades få loss på armen och armen och liksom fötterna och vågade spela tennis istället för liksom fly och bli tight istället. Det är fantastiskt att få göra, att få ta ledningen i den här seriefinalen och nu står det jättelika, men att få göra det för laget och för klubben. Ja, men det är otroligt starkt gjort, för som du säger, det är lätt att bli nervös och låsa sig. Och det är lätt sen teoretiskt sett att veta vad man ska göra inför att spela bara liksom en jättekort tid efteråt. Ja. Hur får det att funka? För teoretiskt fattar jag. Men sen att få det att funka där ute, ja, hur gör du det?
Ja, det var, jag vet inte, jag hittade ett läge på inbollningen då som jag gillade med, speciellt med armen, och det kändes som det var liksom nyckeln till allt. Att liksom lyckas få det lilla extra släppet i armen ansluten, så att det inte blir liksom så, för när den är stelt då blir allting annat stelt och misstimat och allting, men man ska inte tänka så mycket i tennis, men det, jag är nog född med den bördan att man tänker väldigt mycket tennis när jag väl spelar, och det är för och emot ibland. Mm. Idag var det för. Otroligt skickligt gjort. Vad är det spelmässigt som skiljer er åt idag? Han är en jätteintressant spelare för, alltså, svensk tennis framtid skulle jag säga. Verkligen, alltså, han är superduktig. Jag har spelat ett par vintertorer nu där jag mött killar i hans ålder. Och det här är absolut den bästa spelaren. Du har ju mött dem som är toppen bland, jag vet inte vilken årgång det är, men 06-07 eller vad är de. Men han är jätteduktig, framförallt han är spelfick, jag kan spela med väldigt högt tempo. Det påminner lite om mig själv att jag fick spela och gå och lägga på och spela en liksom rolig tennis. Jag var lite starkare idag och vågade loopa, pusha tillbaka honom lite. Han gjorde några enkla misstag och sen så blev han kanske lite tight, tror jag, men från min egen sida, jag är så fantastiskt nöjd med mitt spel att jag lyckades hålla ihop det och gav honom nästan ingenting. Lät honom alltid spela sin egna servegame och fick jag loss serven i minna, så jag höll minna i servegame hyfsat lätt, och sen slog jag alltid på i hand, så jag tror det var det som var nyckeln idag. Ja, otroligt bra gjort. Mm. Jag vet ju att jag och många med mig är väldigt glada att se dig tillbaks och att du gör en satsning på tennis nu. Ja. Hur kommer det se ut för dig framöver nu? Hur ser planen ut från 2024? Ja, januari kommer jag nog fortsätta spela lite vintertorer och försöka bygga upp kroppen mer tillsammans med Amex-teamet. Men, och sen förhoppningsvis kunna komma in i tävlingar i februari. Det är ju så fantastiskt tufft där ute nu, och det har skett mycket på Future-touren sen jag själv spelade förut. Alla är ju så himla bra nu. Det finns inga knappt några rötägg kvar i kvalen, så det är liksom, det är full on direkt, och det är, man blev lite ställd, men det gör det ju bara kul. Man ska ju, det är därför jag gör det här, för det är så fantastiskt kul att slå på den här gula bollen och kämpa och träna och göra allt det man ska göra. Men i februari så hoppas jag att jag kommer in i några tävlingar i fallkvalen, och så får vi ta det därifrån. Vad tror du? Man har ju sett många spelare som tar en paus, ja, eller tar ett ofrivilligt uppehåll på grund av skada, kommer tillbaks med lite andra perspektiv. Ja. Känner du något liknande? Ja, alltså det är ju, ja, det är ju skett mycket på de här 6 åren, tycker jag, i huvudet jämfört. Det händer mycket. Man kollar tillbaka så undrar man lite vad fan man är på med liksom. Men samtidigt så har jag en förståelse för hur jag mådde liksom när strax året, sista året jag spelade förut, och det blev lite mycket tennis och jag tappade lite ambitioner. Det är svårt alltså, tennis är ju så pass ensamt liksom, och du är ju liksom din egna chef och alla andra, sen så har du familj och tränare som hjälper dig, men det är upp till dig i slutändan liksom. Och om du tar emot att gå upp på morgonen och träna eller så här, ja, det blir en ond cirkel i slutändan, och jag är glad att jag tog det beslutet då, för då kan jag liksom njuta av det nu liksom, lära av sina misstag och ja, spela tennis bara. Ja, spännande att höra. Det skulle du kunna prata mycket om, men stort grattis till den här vinsten och lycka till i din fortsatta satsning. Tack. Ska vi snart välkomna Filip Bergevi in här också för några ord efter deras seger i dubben. Får jag vara med nu? Nu får du vara med. Ja, tack. Välkommen hit. Ja, det tog en stund, men det fanns mycket att prata om där med Fred. Det är mycket som händer i hans... Grattis till en jättefin dubbel. Ja, tack. Det här är hög kvalitet. Ja, det var bra match. De spelar riktigt bra faktiskt, Morgan och Jakob. Men det visste vi lite på förhand, men vi spelade också vår bästa match i serien tycker jag idag. Mm. Så det var roligt att vi kunde leverera den i finalen. Ni har inte tappat ett set på hela Elitserien, va? Nej, vi hade en 14-12 i ett tiebreak i första rundan. Ja,
Vad är det som gör att ni vinner idag då? Två raka set. Jag tycker från sidan om med en tydlighet. Men vad säger du? Lite rutin. Jag tror att vi tar nätet lite bättre. Vi är lite mer aggressiva. Och så i viktiga lägen tycker jag att vi sätter mer första server. När det väl drar ihop sig i några game, de gamen vi får lite break, så är det att de missar första server, vi får lite chans på andra server och sätta press. Det skulle jag säga. Vad säger du? Mycket cool. Nej, men jag håller med dig. Jag tror att ni gjorde de här små viktiga sakerna lite bättre. Och sen är jag så imponerad av era snabba reaktioner och snabba beslut. Det går så otroligt fort. Ja, det måste bara vara intränat. Jag tänker inte när jag står där ute, utan det bara sker. Ja. Man hinner inte något annat. Nej, det är både imponerande och underhållande. Hur mycket koll hade du på den här banan? Nej, ganska mycket. Ja, jag förstår det. Ja. Nej, från college så har jag lite svårt att släppa andra matcher. Men jag har ganska bra koll på min egen match dock. Jag är bra på att fokusera på mitt eget samtidigt som jag har lite split vision på de andra banorna. Men varenda gång jag kollade in så slog Fred en vinnare, kändes som. Så det var tufft för William idag. Ja, Fred gjorde en otroligt bra match. Det var också en bra kvalitet på tennisen. Mycket lag för dig genom din karriär. Ja, det har det varit. Ja, är det en tillfällighet eller föredrar du lag? Nej, jag föredrar det lite, känner jag. Jag tyckte det var kul hela tiden. Och, ja, men jag spelar ju många klubbmatcher liksom. Men jag gör det för jag tycker det är kul och ett bra komplement. Speciellt nu när jag bara spelar dubbel så får jag till lite singelmatch också som jag saknar lite ibland. Ja, det gör det. Och det återstår två singelmatcher nu. Det står ett lika i den här finalen. Ja. Vad tror du kommer hända här nu då? Nej, det är svårt tippat. Lidingö, jag har ju hemmastödet och hemmabanor och spelat många matcher här. Och Victor, på grund av en skada i laget igår så är Victor här och hjälper oss idag. Och få ställa in sig bara på några timmar. Så det är en utmaning för honom och Simon är rutinerad. Det är två tuffa matcher, men jag hoppas vi tar det 3-1. Det är klart. Annars är jag redo för en golden. Ja, fortsatt lycka till. Ja, tack mycket. Ja, Olle Wallin, du blir stor matchvinnare här och SM-guldmakare för Fair Play. Berätta. Det har varit en otrolig vecka. Det har varit den roligaste veckan detta året. 100%. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag finner inga ord just nu, helt ärligt. Både igår och idag så är det du som steppar upp i match tiebreak när ni behöver det som mest. Du triggas av den här situationen? Ja, men jag är van vid det. Jag spelar i college. Och detta laget är bara helt fantastiskt. Det har varit en otrolig vecka. Vad är det som gör det här laget så speciellt? Vi har bra sammanhållning. Vi har bara bra stämning helt enkelt. Vi är bara bra killar i laget, det är allt. Och så spelar vi bra tennis också. Så. Hur beskriver du matchen idag mot Simon? Det är ju tight från första boll egentligen, men du höjer i de viktiga lägena. Slutet av första set och i super tiebreak inte minst. Alltså, en sån här matchup är lite speciell för mig, för att Simon gillar att slicea, han gillar att komma in på nät. Och han kan bara rycka i spelet, och det tyckte jag. Han gör det väldigt bra. Och den här jävla pancake-serven är inte jätterolig att möta. Han ässar dig någon gång med det. Du försökte döma ut den med Håker. Nej, jag försökte, men det gick inte. För förnedrande. Den kommer på YouTube sen. Ja, exakt. Vad skulle jag säga? Hur rankar du här då i din egen karriär sett till tidigare college-meriter och vad du har upplevt på individuell nivå? Jag skulle självklart ranka det väldigt högt i ett SM. Men jag har gjort bra grejer innan, men detta är en av de bästa. Topp 5, absolut. Och hur kommer ni fira det här då? Tillsammans med damerna kanske, som också vann tidigare idag? Ja, jag vet inte helt ärligt. Vi kommer antagligen festa till ordentligt. Antagligen. Vi lämnar det där. Grattis Olle. Tack så mycket. Snyggt jobbat. Sigur!